Jag är en av dem som slavar på kung Keops pyramid. Jag är den av dem som jobbar i min foten. Och vi kämpar och vi svettas för att inte tappa tid. Det är synd om dem som inte fyller kvoten. Om man en gång kommit hit blir man aldrig mera fri. Om man hamnar där så hamnar man i gropen. Och om kungen säger sig han så där solen. Bakom 15 dubbla regler, bakom 15 dubbla lås. Jag kunde handla av i maktens sala. Här finns ingenting som hotar, här finns ingenting som stör. Här är makten och rummen lika svala. Men här någon måste dö, eller någon ska ha spö. Finns det andra som kan verkställa beslutet? Vi tör aldrig ångestropen eller tjuter. Verkar som det är varje tid bland alla sådes folk. De som vill bygga pyramider där de själva sitter överst med makten i sin hand. Medan folket nedanför de lider. Men om de där uppe i det blå kunde någonsin kunna så, utan att kassera alla då som ger dem mat. Pyramiderna till sist blir deras grav. Det är synd om de som inte fyller kvoten. Om man en gång kommit hit blir man aldrig mera fri. Om man hamnar här så hamnar man i gropen. Och om kungen säger satan, son av solen.